Jag är ju då multisjuk. Och jag har ju KOL, jag är diabetiker. Jag har ont av kärlkramp. Och om inte annat så har jag ont i mun. En sjukdom som heter licken. Innan då hade jag ju väldigt mycket bekymmer, mycket oro. För nu vet jag att hon är väldigt väl omhändertagen. Hon larmar och de kommer hit jättefort. Hon blir så fruktansvärt väl omhändertagen så det finns inte. Och det kommer jag ju aldrig att bli. När jag ska vara på det här vanliga sättet, om du förstår vad jag menar. Alltså om jag ska börja berätta hur det var innan jag kom in i närsjukvårdsteamet då. Då fick jag ju åka in till akuten. Och det var, varje gång en kom in så kom läkaren då med ett vitt papper. Och så började han och så fick en ju då tala om alltihopa, hela sin sjukdomshistoria. Och nu är det ju doktor Ulla och det är Kristina, det är ju samma för mig. Jag har deras telefonnummer, jag kan ringa dem om det är så att det krisar och jag inte vet. Läkare i närsjukvårdsteamet, de vet vad jag har för mediciner. De skriver inte ut mediciner som kanske slår ut en annan. Nej. Som det var tidigare. Jag har så bra, kan jag säga. Så att är jag så pass att jag kan laga mat och göra det. Är jag dålig, då kommer, eller skala potatis till exempel på morgonen när de är här. Och sen har jag lite i frysen som jag kan tia upp. Och så kommer de på middag och gör i ordning det. Är jag hemma så måste jag ju gå upp. Jag kan ju inte bara ringa till en sköterska som kommer och ge mig lite och dricka och lite sånt där. Utan jag måste ju gå upp. Och jag tror det är hemskt viktigt att den kommer upp ur sängen. Livskvalitet för mamma, det är ju att få vara hemma. Absolut. Det går bara inte att jämföra. Tänk att du ligger i din egen säng. Och du har dina nära omkring dig om du nu är så dålig. Och så kommer doktorn in istället för att den ska ringa efter ambulans. Och så kommer de in med hela sin arsenal. Ja, nej, jag kan inte jämföra det. Det är klart, när det inte finns närsjukvård, då är jag ju tvungen. Men då får jag förbaska mig vara frisk för att vara sjuk. Ja, om jag så orkar med.